Jag tänkte visa hur man gör om man har gjort en egen vaddfil efter min guide eller någon annan om man hellre vill det. Så kanske man inte vill att alla som ska gå in på ens bana ska behöva ladda ner den vaddfilen separat, utan man vill istället baka in den i själva banan. Tänkte jag visa lite snabbt hur man gör det. Det är hyfsat enkelt. Ni behöver ett program som heter Batch Compiler. Jag lägger en länk till det i description. Och det står också, jag skickar också en guide där hur man installerar och konfigurerar det. Det är inte så himla svårt, det borde ni klara, men om jag har problem med det är det bara att skriva till mig. Jag har då gjort en bana här med vanliga texturer som redan finns i CS. Den här har jag gjort själv däremot. Mjohoho. Så jag vill att folk som kommer in på banan ska kunna se den där. Och de ska inte behöva ladda ner vaddfilen som den ligger i. Då gör man file. Man tar inte och compilar, man tar file, save as. Och här är det viktiga. Man ska inte spara som RMF, man ska spara som en map. Så jag döper den till C-skrappen test och så sparar den som en .map. Det är viktigt, annars kommer det inte funka. Sen öppnar ni Batch Compiler när ni har installerat och konfigurerat det rätt. Det är som sagt inte så himla svårt. Öppna det. Tryck på de tre punkterna där. Väljer en bana. Och sen här på CSG. Förkortning vid CS-graven. Där kan ni välja vilka vaddfiler ni vill inkludera. Ni kan inkludera 1, 2, 3, 4. 7 stycken sammanlagt. Jag har aldrig behövt inkludera fler än 4 tror jag. Men ja. Markera en sån där. Tryck på de tre punkterna. Gå till den C-strike map. Där ni eller vart ni än har vaddfilen. Jag brukar ha den C-strike mappen. Det är lättast så. Leta upp en vaddfil. Min heter csgraven.vad. Se till att den är nykryssad bara. Och sen hittar ni den så ser ni vad den heter. Ha den så där. Sen kör ni run. Nu har det här riktigt liten manus så det gick barnsligt fort. Här kan ni kolla igenom bara lite snabbt om vi ser några error eller något. Det gjorde inte jag. Stäng ner den. Så, se om det funkar. Där är min BSP-mapp. Ja, verkar funka. Kan ju faktiskt prova att lägga in den här. Se om det funkar. Kan vi göra en roligare så att jag byter namn på min vaddfil. Så där. Om det funkar nu. Om det funkar att jag har... Nej. Stänger ner lite då. Om det funkar att jag har bakat in den, då ska inte CS krascha nu. Trots att jag har bytt namn på den här. För nu har jag ingen csgraven.vad i min CS-strike map. Det var ju den jag använde. Utan jag har bakat in den i själva banan istället. Så det bör funka nu. Och titta, det funkar. Så jag har inte vaddfilen i min C-strike map, men man ser ändå bilden och det funkar utan problem. Och om någon skulle kunna komma in här nu så skulle de bara ladda ner banan. De skulle inte behöva ladda ner någon vaddfil och de skulle fortfarande se det där och det skulle inte krascha för dem. Hoppas den här lilla guiden hjälpte och att ni blev glada för den.